Nej, vi har alltid rätt. Vi gissar att det är Skurup-frågan vi pratar. Ja, den tog hårt på skåningarna. Kolla. Jävlar. Ja. Ja. Ja, det skulle inte gå. Det skulle verkligen inte gå. Ja, ja, bra danskar. Nej, den ska du ha. Han behöver större utmaningar. Ja. Men en bra lektionshelg för Billy som hade ju tänkt. Han åker på, Appelgren åker på sin egen special mot för Sebbes förra partner. Luffen. Ja. Nej, inte så. Men han, det går ju inte att jämföra. Nej, Lockland är bättre än man kom, helt klart. Men... Riktigt fin smash, Oskar Seba. Och det där är Linus special. Får en boll i Naro Björk, ja, vet jag bland annat. Tolito spons- eller signar i Sundsvall på en servett. Ja. Och numera Brothers. Och istället för 15-40 så har vi 30 lika då. Det blir ju fenomenal. Då flyttar de på Seber och då är det över och de får de två break. Golden point. Bra servar av Seber. Ja. En C till och med. Ja, han har säkert börjat se om sitt hus. Kanske spelar säsongen ut med Valdes. För det är ändå en rätt god, bra partner, helt okej. Okay. Men jag håller med, alltså, man vill se. Den är bra, Appelgren. Men Lockland, han imponerar på mig. Han kan, han har mycket i sin låda. Seber skickar upp den riktigt högt. Och de vill ju att Appelgren ska plåga Lockland där nere i hörnet. Men de får inte ut något av det. Han försvarar ju sig utmärkt. Halvfjärs. Och så har de det där lilla flytet, det hade de igår också. Det var mycket nät. Ja, chatten fortsätter. Bra surf. Djup tyngdpunkt och Appelgren som vanligt. Låg tyngdpunkt, det ser ni. Nej, jag missade den också. En gång, då kan man prata bort det med lite inställning hit och dålig dag. Kippa då? Nej, inte. Luleå-arrogansen, där man trodde man var störst, bäst, vackrast. Och så åker ni ner till Umeå och blir slaktad med 16-0 i matcher. Nej, det var faktiskt 14-2. Ja, det är samma sak. Ja, det, ja den minns man verkligen. För vi hade ju slaktat omgången innan. Ja, men ni slaktade ju allt. Vi åkte ju ner med en oerhörd arrogans. Ja. Och togs ner på jorden, skulle jag vilja säga, för gott. Och sen flyttade du. Ja. Jag har varit lite arrogansiga där uppe sen dess. Ja. De spelar bra. De spelar jättebra.
Sig Lockland honom mellan 10-15 kanske. Ja. Men som han har spelat i hallen eller i helgen menar jag. Så är det ju bättre än så. Nej, jag skulle ha tagit den. Glenvik kastar över bollen. Första gången missa. Ja, man ser där hur... Nej, men det där är väl som i vanligt förhållande också. Funkar inte första gången, funkar inte andra heller. Och inte tredje. Har du erfarenhet? Absolut. Ja, nu är slämnat. Oj, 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 Linus Frost. Magi. Vi har då relationskvarten här med Fredrik Nordin. Ja. Spelar så bra, så klokt. Och vi ska lära oss allt om dansbadden. Ja. Där är äpplet, där har du nyckeln. Du ska gå mot sidvägg. Men vi har en till dansk setboll här. Och den är borta. Den! Och skönt, 5-4. Ärma sig är fullt logiskt. Mycket, mycket mer än vad man har sett av Norge och Finland. Amen. Ja, och stångspelaren och Sebber gör ingen besviken just nu. Till Danmark, eller hur? De ska inte ha. Nej. Ska de lyckas får de fasen lira i något annat. Ja, vad bra de spelar. Oj, vad bra de spelar. Ett kanten. Kolla, han ska vara bort sätter. Frost också. De tar sättet. Ja. 6-4 till Danmark. Det är väldigt råddigt i padden. Nu skriver Andreas, en gång i veckan. Är Seb där? Nej, ja, eller... Eller är han i Danmark? Ja. Ja. Nej, men det är fantastiskt kul. Om vi ska vara lite seriösa. Ja. Att Seb... De har ju gjort det rätt bra i landslaget och där har vi ju Husse Mehmedovic som har varit dansk förbundskapten i DP1000 final. Så om Mark och Domela var här skulle de vinna finalen. Nja. Kolla. Ja, det är så bra gjort. Nästan där. Det är så bra när han var här. Det var ju en nervös kille som var tagen av att spela på den här banan inför tv-kamerorna. Ja. Visa sig innan de slutade spela förra gången. De fokuserar på helt fel saker. Han har rätt i det han säger. Jag vet ju inte vad de fokuserar på. Ja, men det kan jag hålla med om. Att Appelgren har varit lite skarven hit och glaset dit och sådär. Och det är ett flyktbeteende. Det är bara så han är, alltså vem man än spelar med. Ja, bra, Appelgren. Och den är hård. Den är riktig. Och vinnarna i den här matchen ska ju faktiskt möta Pablo Figueroa och Johan Fors. Jag tar... Mycket ja. Bra. Där har vi någonting att bygga. Nej. Ett namn på tröjan också. Men även gäller på kepsen i helgen. Ja. Så in och veva. Vill man vara riktigt tourist så tar man ju namnet Temptation på ryggen. Ja, då, för fan vad mäktigt att se det. Vilken volley av Sebbe. Herregud. De drog upp tempot. Det gick alldeles för fort för Linus Frost där nere i hörnet. Den är riktigt fin. Vad bra de spelar danskarna. Man
vill ju bara att den här magin ska brytas någon gång. Ja, det är... Oh. Du ser, ja. Det är fel fritt. Ja. De bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Man var det riktigt packad när de sa, så här ska vi se 1, 2, 3 och halvfjärs. Ja, 5 danskar hittills. Åh, herrejus. Bra Linus, där är du vaken. Ja. Han var ju först att anmäla sig. Kom igen nu, nu ska vi ha ett svenskt break. Hur det än ser ut. Nu ska det breakas. De var så bra i det här volleyduellspelet igår. Här är idag också. Man tycker att svenskarna har övertaget, men de får inte hål. Oj, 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 oj. Ja, han skriver Aspen som hade gjort det bra i den här turneringen. Ja, han fortsätter spela klinisk klockrent. Men de säger att ingen tvekan om att det är Oskar Sebbe som är bäst i Danmark just nu. Nej, jag tyckte det var lite defensivt att nämna halva landslaget. Ja. Någon måste ju vara bäst. Oliver Skovgard. Till sig 2 poäng. Väldigt bra spel. Men ja. För att svenskarna ska vinna poäng så måste de spela hur bra som helst. Du hinner den, Daniel. Och där kommer han in perfekt. Åh, vad han läser spelet där, Appelgren. Mycket är aktiv och hjälper Frost på nätet. Och det där ser vi egentligen alldeles för sällan. Men titta vad Appelgren bryter in och läser situationen. Frost tar emot och gör det helt okej. Okay. De får spela om den här poängen. Där kommer lobben. Helt sjukt. Yeah. Nej, men jag tycker att Lachlan är bättre än Mancon. Han är farligare. Han är farligare. Kan spela med större tryck. Oj, Frost. Det lät som racket är flisades. Variera. Oj, så bra de spelar. Och där kommer alltså en lös och vi har 0-15. Vilken bachada. En Kushia rakt igenom svenskarna. 15-30. Det där kanske också är en variant att Appelgren försöker träffa Locklands fötter och sen kliver Frost in och är stor och stark. Mer. Det hade jag gärna sett att han testade någon gång till.
ställer det mycket mot honom. Upp tempot, ja. Flytta på Frost, han hinner inte. Nu ska vi se, bra sur mot mitten. Lite safe spel här nu av Appelgren, vill inte ta risk i onödan. Det där är styrka ändå, mental styrka. 15-30, svenskarna vädrar någonting här nu. Ja, då kommer Selberg med en bäckenknack. En bra första volley. Ja, det där är så bra gjort. Herregud. Det har gått på kryckor. Hoppa Masana. Titta, en tilt! Trollerilobb! En trollerilobb! Den... upp i balken. Det är mäktigt att knacka den upp i taket. Ja, det är brutalt. Det är bara 200 meter upp till tak. Ja, det är en härlig paddelmatch där. Bra spel. Äpplet bara plågar Sebber. Spelar på den här jäveln. Ja. Vi har, mina damer och herrar, 1-1 i set. Åh, herregud. Och vi tar ett reklambreak, va? Och så kommer vi tillbaka strax. Ja, verkligen. Ja. Och de... startar i stor stil här, danskarna. Och det har man gått på. Kommer droppen mot mitten igen. Det börjar likna en taktik. Kämpat Linus. Oj, vad buren skakar nu. Och han får ta mycket. Oj, Linus, han hinner. Du orkar. Nu hjälper Appelgren till. Linus får dra ett andetag. Oj, vilken boll. Fortsätter plåga Frost. Ja, men det där växer man ju av. Det där växer man av. Herregud vad Linus Frost fick slita i den poängen. Och han andas. Han tar det lugnt. Han kanske rent av går till bänken. Det gör han. Du, den zonen nu. Nu, den ska bort Linus. Och vi börjar med ett break. Appelgren skriker ut sin glädje. Och de, ja, det där var urstarkt. Vila nu Linus Frost. Du, svenskarna breakade. Jag såg det. Ja, du var smög någonstans. Ja, då, nu är det flyt. Nu är det självförtroende. Nu har grabbarna vaknat och säger nu, enough is enough. Men jag är inte lugn, inte ännu, för jag spelar och hittar dem tillbaks till det spelet, och kan det här bli match, absolut. Okej då, Appelgren garvar och applåderar, men hade Frost missat den, då hade han inte varit lika nöjd, för Appelgren stod redo att bara smocka ut den här, och då kommer en flygande Frost istället, kolla. Kick ut. Den tycker jag du borde ha sett bättre, Oskar, och sprungit ut. Men ja, plötsligt är det mest.
Frost som forehandspelare är ju formidabel, det ser vi. Jajamän. Ja, och det där de har börjat med nu, att när Frost går in, ja, jag tror det är 15-30. 30-30 nu ser jag. Ja, han servade ju backen ut. Ja, kanske. Ja, vi satt den sen. Åh, Appelgren, fina händer. Och så en kondensare. Vi älskar kondensare. En lobbretur, det har vi inte sett mycket av. Nej. Fin lockland. Han får höga äckliga lobbar emot sig, men han väljer ju bra saker varje gång och bara nöter. Oj, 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 oj. Fake to fake. Ja. Det går ju faktiskt bra ändå. Bra duell av alla fyra. Ja. Och svenskarna börjar allt oftare vinna de här duellerna. Ja, den är livsfarlig den där forehanden. Så den där... Testar Frost att gå för kicksmashen. Ja, och det var inte rätt val. Då är det vips 30 lika. Alla, ingen tumme upp. Bara om ni tycker om gratis paddel. Ut, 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 ut! Och ut! Ut på alla sätt! Eller var den... Han träffar en fel, visar han. Att han... Studsen är utanför buren. Va? Vi ska se det här. Han är på, alltså, framförallt på egen sida. Han har inte gett upp det här. Långt, långt, långt ifrån. De går fram till 40-0. Alltså mot Pablo Figueroa och Johan Fors. Som har gått fram på Cayetanos lottning. Åh, oh, Appelgren! Lite magi där. Frågar om hur stor roll coachen spelat in i matchen. Har en känsla av att Damon fått dem att starta. Nej, vad är det? He'll chew you up. Ja, det är en bra, mycket bra låt. Ja, den minns man från barndomen. Hall and Oates. Borde ha varit 83 ungefär. Ja. Den är bra, Linus. Den är riktigt bra. Kommer tidigt i position, får kroppen bakom slaget. Byter de position igen här. Ja du, Linus, hur försvarar man forehandhörnet? Ja, jag är orolig nu. Oh, han missade den! Han missade den! Det där är fan den sjukaste miss jag sett på. Ja, det är på ett sätt som man nog nästan aldrig har sett. Nej, aldrig har sett det. Att man slår den över hela banan i bortre gallret. Han kommer ut perfekt och Lachlan tror inte sina ögon. Nej. Nej, nu de har två breakbollar kvar. Det är så uppförsbacke här ändå. Försvarade Sebber och vi har en porträtt! Och Appelgren är imponerad av sin partner. Att när det är de här extremt jobbiga lägena, då har ju faktiskt Frost kommit upp och varit som störst.
Ja, nu är svenskarna 5-3 helt plötsligt. 6-3 till 6-3. Ja, det där får vi göra om. Göra rätt. Det är så viktig boll. Det är så viktig boll. Ja! Ja. Och han, nu är han arg på. Ja, vi är på väg. Den rörde ju på sig där ett tag. 15 lika. Breakbollar så är det helt okej. Det här sättet. De fortsätter att flyt svenskarna. Hur gick det med Sebber? Hur gick det med Sebber? Tappa andan, va? Ja, det är det enda som är viktigt nu. Han hostar. Ta det lugnt, Oskar. Ja. Jag tror han tappar andan, va? Det kan vara så. Ja. I fällan att börja tappa fokus och koncentration när en motståndare får skadebekymmer. För det kostade honom en Fip Rice-final. Ja, just det, just det. Ja, det här är otroligt bra boll. Nej. Åh, han missar den! Ja, det där är helt otroligt. Det där är helt otroligt. Efter Sebbers helt omänskliga försvarsspel så ger Lockland bort poängen. Och det kan ha mycket väl kostat om matchen. Absolut. Och sen är ju alla livlinor borta och får de dessutom en nätrullare. Sebber är, han är överallt. Han hinner den också. Men det är Linus också. Ja, bra boll. Det är fina bollar nu. Det är jättebra paddel. Ja, det är det. Ja. Och roligt och spektakulärt. Men jag tycker att Linus väljer fel vinklar på sina smashar. Och andra gången i raden bjuder in Lockland och kontra på smashen. Ja, det är 40-15. Det är tre chanser kvar att gå upp till 5-3. Då går han på Sebber istället. Med smashen. Ja, de försvarar så bra, danskarna. Det är svenskarna också. Bra försvarsspel. Och det växlar vilket lag som har nätet. Just nu är det svenskarna. Men Sebber tvingar Frost till en miss. Bra sår mot glas. Vill Lockland droppa och komma fram. Klarar inte det. Där har du en Linus. Nej. Kolla. Nej, ni spelar ju trans. Sebber. Bra, Linus! Ja. Fantastiskt! Våga och vinn! Våga och vinn! Vart det som att båda slog på bollen. Fick extra fart. Vad får Frost för sig där då? Ja, vilka vinkelhakar där. Jag säger, vad händer? Ja, det är en otrolig boll. Det är en otrolig boll. Men det börjar med att Frost gör en inbrytning som sen skapar rock'n'roll i den här poängen. Och sen missar han ett slag han bara inte får missa. En tredjedelning Sverige. Bra, bra anfallsspel av Lockland. Där har vi 4-5. Han är bak. Det är han ju. Och Frost lite ger upp krossen. Men nu är de typ... Ja, nu är det kamp om nätet. Ja, det är kvalitet nu i slagen. Det är kvalitet i slagen. Skada. Den är bra. Den är riktigt bra. Ja, äntligen får de ett galler med sig.
Han får ju hörnet med sig. Då byter de position. Appelgren i backen, Frost i forehand. Då gäller det att de behåller trycket. Inte hamnar i försvarsposition nu. Fortsätt håll trycket. Och Danmark är besegrad! Volley på volley på volley! Till slut är danskarna besegrade. Och vi har ett helsvenskt möte i kvartsfinal. Och Fredrik, vad betyder det? Att Johan Fors ska dominera. Vi har ett svenskt lag i semifinal. Det är vi har svensk representation på söndag. Är fantastiskt. Och sånt älskar vi. Åh, herregud. Wow. Ja, du Fahlberg, nu har du en utmaning att de ska ta oss igenom den här bataljen. Ja, nej, men jag vill ju att Fahlberg ska intervjua båda lagen nu.